Missa inte Thomas in a caps. Den hittar du på pandai.se. Idag ska vi göra mig skallig. Åh nej. Eller jag är inte riktigt skallig kanske, men vi ska göra schyssta frisyrer. Och inte bara på mig, utan på dig. Så den här tjejen vill ha hjälp av mig. Jag vet inte om hon borde lita på mig. För mina vänner, jag är inte frisör egentligen. Shh, säg inte rätt någon. Så då är den stora frågan: vilken haircut ska vi ta? Jag gillar den där. Okej, då ska vi alltså klippa efter den. Sådär, okej. Vad rakt jag gjorde det. Wow, ska du med mig? Det har varit superbra. Awesome. Okej. Vi ska nu platta till hennes hår. Exakt, det är det vi ska göra. Boom. Är det bara jag som tycker det luktar bränt här? Har du slagit av brandlarmet eller? Okej, så den här tjejen vill ha lite i topparna bara. Okej, det fixar vi. Okej, sådär. Vi ska lyda henne. Tänk på det, vi är ändå frisör. Vilken hårfärg vill hon ha? Okej, vi chockar henne lite grann. Vi slänger i lite rosa hårfärg, mina vänner. Just det, här kommer lite rosa hårfärg. Jajamän, vänta. Gäller att fylla allting så det blir jämnt och fint. Okej, vi ska schamponera. Men vi ska bara schamponera dit, va? Eller ska vi göra det hela vägen? Jag vet inte hur man gör det här. Eller, jag menar, jag har full koll. Vi ska spola rent allt lödder. Vänta, kan man spola allt i hennes ansikt? Det kan vi göra. Nej, stackare, gapa munnen nu. Sådär, jag är faktiskt väldigt snäll. Hon var törstig, sa hon. Och jag ger henne vatten. Plus att jag fixar hennes hår. Det här kommer bli så fint. Yumi hade typ en sån här frisyr förut. Fast inte riktigt kanske. Jo, men typ hade hon det. Okej, det har varit superbra. Hur mycket pengar får jag för det här? 80 000, nej 80 kronor. Tack för det. Vi kan uppgradera också. Det där har varit jättefint, ja. Nu blir det mycket finare inne i vår studio. Vi kan sätta dit lite mer grejer också. Sådär, så att det är fler personer som vill komma till min hårsalong. Okej, tja, lägg med dig. Välkommen till Thomas sprudlande hårsalong. Vi ska se vad vi kan göra här åt dig. Du, vad vill hon ha nu? Jag tänkte inte på vad hon vill ha. Strunt samma, vi överraskar den lite tycker jag. Okej. Så, vi tar den och så klipper vi. Jajamän. Kör på, jag blundar och klipper. Jag är som bäst när jag blundar och klipper, mina vänner. Och nu ska vi då ha i en hårfärg. Men jag har glömt bort vad det var hon vill ha. Vi tar röd hårfärg, så är det bara. Okej, nu slänger jag i lite blod i ditt hår. Okej, det är inte blod. Det är faktiskt ketchup. Nej, det är inte ketchup heller. Jag skojar bara. Det är riktigt äkta hårfärg. Jajamän. Okej, nu vet vi faktiskt hur vi gör det här. Sådär, och nu ska jag väl löddra in hela hennes hår. Och sen ska vi spruta av allt lödder. Så blir hon magnifikt. Sådär, ja. Jajamän. Välkommen upp. Hoppas att jag får jättemycket pengar på det här nu. För jag behöver uppgradera min salong. Okej, hon vill att vi plattar hennes hår också. Jaja. Vi fixar väl det då. Alltså jag är inte bitter eller så, men jag vill helst vara ute nu. För det är väldigt fint väder ute och så vidare. Fast det är mörkt. Men det är väldigt fint väder, det är mina vänner. Yay! Vi fick 2 av 3 stjärnor. Jag vet inte om det är bra, jag antar att det är okej, i alla fall. Jag glömmer alltid bort vad det är. Vad vår kund vill ha. Jag antar att de vill ha en rak frisyr nu. Okej, jag skulle vilja veta, kan man inte dela upp det här i typ olika zoner? Så jag kan göra fler olika färger. Det verkar inte som att man kan det. Nej! Okej, jag målar på brunt. Hon har redan brunt hår, men jag färgar ännu mer brunt. Sure. Wow, okej, nu vill hon faktiskt uppdela till 2. Så vi tar brunt där uppe, mina vänner. Och sen tar vi blått. Jag vet att du vill ha blått. Jag är 100% säker på att du vill ha blått. Det här kommer du gilla. Bli inte ledsen nu bara när du ser det här i spegeln sen. Okej. Bubbly. Sådär. Spola rent. Wow, det där var faktiskt coolare än vad jag trodde. Checka in det här. Okej, vi ska bara platta till här håret också. Ejo, är inte det där det snyggaste sätt typ idag? Riktigt nice. Nu ska vi se, nu ska inte jag klicka bort. Nu vill jag veta innan vad kunden vill ha. Okej, vi ska lyssna på kunden den här gången. Det tycker jag vi borde göra. Allt annat vore väldigt dumt. Okej, tjena, du vill ha du såg ut som hon förra. Men okej, du vill ha blått hår med lite kortare. Okej, blått hår, kort. Blått hår, kort, okej, vi gör så här. Boom, okej, vi börjar med att klippa. Nice. Vi kan välja 2 färger nu. Okej. Vi kan välja 2 färger. Och jag måste bara kolla vilka färger vi har att välja med. Oh, väldigt ljusblått där. Det där blir fint. Okej, det där blir så fint. Nej, jag missade lite grann. Strunt samma. Och sen så tar vi lila. Vi tar lila där nere. Det här kommer bli typ det snyggaste jag någonsin har sett. Sådär. Det där är bra. Hon kommer gilla det. Sådär, löddra in. Boom. Nice. What? Nu kan vi faktiskt lägga till en accessoar om vi vill. Skojar du med mig? Okej, vi lägger till blommor. Blommor i håret, okej.
Så, okej, vi ser, vi lägger på dem. Wow, en liten krans, det där har varit jättefint. Det ser typ ut som att de ska fira midsommar eller någonting. Det här var bra gjort. Okej, då använder vi våra pengar nu till att uppgradera våra lilla frisörsalong. Så där, okej, kan vi uppgradera någon annan? Oh, den där trycker jag på. Oh, yes! Fast det där var typ fulare. Men strunt samma, vi kör en runda till. Och jag tror att vi nu har låst upp lite coolare frisyrer faktiskt. Okej, du vill ha kort hår, boom. Okej, vi tar en liten rundad frisyr. Skulle du våga gå till min frisörsalong, mina vänner? Skriv det i kommentarsfältet. Jag tycker det. Ni som säger att ni inte skulle våga, ni är fegisar. Jag menar, vem vill inte bli snygg i håret? Vänta nu, mitt huvud kommer explodera. Det här kommer bli så snyggt, mina vänner. Alltså, på riktigt, kolla nu. Kolla nu. Vi ska göra att håret är tre olika färger. Inte bara två olika färger, utan tre olika färger. Det här är magiskt, det här är magiskt. Och så tar vi grön längst ut, boom. Okej. Så där, vi har nu målat hennes hår i en perfekt kombination. Men vi ska nu skölja ur håret, schamponera och sen skölja ur. Och då får vi se det slutgiltiga resultatet. Spola bort, spola bort. Det här blir så bra. Ditt hår, det blir flott. Åh, jag vågar knappt kolla, men jag hoppas att det blir så nice. Oh, det där var snyggt. Är det någon av er som har färgat hår just nu? Skriv i kommentarsfältet vilken hårfärg du har. Även om du inte har färgat håret så vill jag veta. Är det blond? Är det brun? Är det svart? Är det vit? Är det grönhårig kanske? Blåhårig, det var jag förut. Skriv i kommentarsfältet, jag vill jättegärna veta mina vänner. Wow, okej, vi går på nästa nu. Och nu ska vi se. Hon vill ha... Det är många som vill ha kort hår. Nu kör vi en rak variant. Wow, jag vet vad hon ska ha. Hon ska få mina favoritfärger, gul och blå, mina vänner. Gul framförallt, men jag hade inte riktigt gul, så det får bli typ beigeaktigt. Men vi lägger blå här, då kommer det typ se ut som att det är gul och blått. Okej, det här är nog nice. Boom, boom, säger jag. Boom. Oh, nu får vi toppa med en ny associar. Vi tar den där tycker jag. Okej, vi drar på den på huvudet. Oh, riktigt nice. Nu är hon redo för kvällens bravader. Hon är redo att gå ut och ta ett glas Coca-Cola med sina vänner. Just det, det är för det jag ska göra ikväll. Men jag funderar nu på en grej. Jag skulle behöva uppgradera mitt hem egentligen. För vi har nu 280 kronor. Men vi kan inte göra den, utan vi måste vänta. Okej, vi har två kunder kvar. Men vänta, vi kan trycka på den där. Vad är det för någonting? Åh, vi kan faktiskt gå ut. Nice dude, då uppgraderar vi den såklart. Det här är så bra. Vi ska bara kolla här, kan vi uppgradera några handskar och det? Nej, det verkar inte så. Kan vi uppgradera några kläder? Det verkar inte så. Okej. Vi får nöja oss med de grejer vi har helt enkelt. Tjena, tjena. Välkommen till Tomes fantastiska frisörsalong. Det är jag som är Tommy. Och nu klipper jag utan att kolla på ditt hår. Jag struntar i det helt enkelt. Okej. Den här personen kör vi. Vi körde brunt på hennes bruna hår. Det var det hon ville, tydligen. Ni har väl inte missat heller Tomes sprudlande mobilhållare. De är så rackarns nice, mina vänner. Vilket gör livet lite enklare för oss gamers som vill sitta och spela på mobilen. Riktigt rackarns bra är de. Passar både iPhone såklart, men även Android om man har en sån.